Jag trodde han skulle bli upp igen. Han har sin förrullning på grus och gör en rejäl resa. Riktig, riktig resa för grus det. Sidan matar i 2-6 och kommer att ta hand om ledningen då. Hon var färdig kamp på de andra platserna. Vem är det som kommer att ta hand om där? Vi kommer att ha en rullning här. En riktig rullning då för Sebastian Eriksson. Som har 2-7 då efter denna hit-seger för Marcus Kujan Pär. Kalle Kaspan på andra platsen och så har vi rullning. Pettersson avancerar upp till fjärde platsen, två hjular riktigt ordentligt.
Och så är det rullning på Christian Pettersson som gör en tre varv där borta. Parhaimman lähden ottaa Metallin Järvelä-tiim, sitten on Reisosa-tiim ja nyt mennään kovaa kaiteeseen ja siellä kaataa. Kaiteeseen menee reisosoulu.com ja Järvelä-tiim ja Reisosa-tiim Myllykup jatkavat kilvanajoa, mutta muut kalustot eivät liiku. Onneksi me kuljettajat tulevat. Försöker hålla honom så är det rullning på Bergström som gör ett och ett halvt varv liggande på taket och är bort ur matchen. Och så är det en dubbelrullning där även Nyström gör ett varv där. Yeah.